Hallå, hörs jag? Hallå, hörs nog nu va? God kväll, hörs jag? God kväll allihopa. Välkomna till vackra sommarkvällen. Först och främst, innan vi öppnar fullmäktige, så lämnar vi ordet till kulturfritidsnämndens, chef Arnam Ner, tror du börjar. Prisutdelning från kulturfritidsnämnden. Varsågoda. Den funkar. Vad bra, ja, det gör den. Hej och tack för att vi fick komma hit. Vi ska dela ut lite priser som vi ju normalt försöker göra på nationaldagen, men vi har ju en liten pandemi som har ställt till det här. Så att då får vi äran att få komma till er och göra det istället. Så att det är ett föreningsledarpris, det är ett kulturpris och ett som vi kallar för innovationspris som ska delas ut. Jag gör så här, för jag ska inte säga Du får många ord trycka på till. knappen där först. Jaha, ja. Nu så. Jag tänkte inte säga så mycket mer, utan jag tänkte lämna över till vice ordförande i nämnden som ska hålla i själva prisutdelningen. Jag provar så här. Hörs det? Vi i Klippan är glada och stolta över vårt rika förenings-, fritids- och kulturliv. Alla pristagare hedras genom en plankett placerad på en central plats i kommunen, nämligen sågen. Och våra pristagare är: Nytänkarpriset i Klippans kommun för 2020 tilldelas PRO Klippan. Här idag är Bertil Pettersson och Stig Åhlund för att ta emot priset till föreningen. Välkomna fram! Vad får de då? De får då ett diplom och en check på 5 000 kronor. 5 000, ja. Du säger fel. Lite blommor. Nej, det var inte det. Det var därför jag fick dubbelkolla så jag inte säger fel. Kunde ju bli illa. Och där är en liten motivering till detta. Motiveringen lyder: PRO Klippan antog snabbt utmaningen som alla på olika sätt drabbades av förra året ek med den rådande pandemin. De var snabba med att hitta nya vägar och lösningar för att kunna fortsätta en meningsfull och givande verksamhet för sina medlemmar. Föreningen har varit tidiga med att använda digital teknik för att få människor i rörelse, samt att vara en föregångare och inspirationskälla för många föreningar. Tidigt under pandemins början tog föreningen initiativet till olika tipsrundor som man kan gå med hjälp av mobil eller GPS. Totalt finns det 50 digitala tipsrundor att välja på runt om i närområdet. Initiativet har rönt uppmärksamhet från press, media, föreningar och människor från olika delar av landet som har hört av sig för tips och råd. Stort grattis! Och tack! Tack så mycket. Vi känner oss verkligen hedrade. Men jag tycker att vi har anledning att känna glädje för hela föreningslivet. Klippan har, som sades här tidigare, verkligen ett rikt och blomstrande föreningsliv. Och det vi har gjort, det är väl ett exempel. Det finns många som håller på med något liknande aktiviteter. Våra systrar och bröder i SPF, den andra pensionärsföreningen, FUB, som ju stod här förra året och fick det här priset, är också intresserade av det här. Och orienterarna och hembygdsföreningen och så vidare. Och det är ett sätt att tänka nytt i den här tiden.
Men vi tror att det här kommer för att stanna och vi vill bjuda in hela fullmäktige till att gå de här runderna. Det är inte svårt. Man behöver visserligen en smartphone och så, men vi kan med enkla knep lära er hur man gör. Och man blir allmänbildad. Klippans historia, Klippans idrott och så vidare. Och och annan allmän bildning. Så att jättetack för det här priset. Vi hedrade som sagt. Det är kul och det sporrar oss att hitta på nya saker. Tack. Då har vi föreningsledarpriset som 2020 tilldelas Ralf Skott och Kent Olsson från Klippans kraftsportklubb. Och även här kommer en motivering till detta och den lyder. De har tillsammans sett till att tyngdlyftningen lever kvar i Klippan och deras insatser för ungdomar att börja träna tyngdlyftning är ovärderlig. Genom att ta hand om, instruera och inspirera har de fått en stor grupp ungdomar att träna varje vecka. Här är alla välkomna, alla behandlas lika och alla visar samma varma omtanke. Ett stort tack för ert engagemang. Ett stort tack för priset. Vi är jättestolta, jag och Kenta. Vi har hållit på med lyftning tillsammans i 96 år. Jag räknar på det innan idag så vi har en bra erfarenhet. Sen kan vi säga att vi har haft tur nu under pandemin med att träna tyngdlyftning. Då har man inte närkontakt. Så de har ju varsin skivstång och sen har vi kört allt med tvätta händer och hålla avstånd och så vidare. Så vi har utökat vår ungdomsverksamhet. Tyvärr har vi tappat lite bland de äldre. Men vi kommer igen där med dem också. Tack så mycket! Då har vi kulturpriset kvar. Kulturpriset har vi delat ut sedan 1980 och förra året firade 40 år. Kulturpristagaren Lars Månsson, välkommen upp. Där var du. Lars Månsson får även en extra traditionell gåva från Åsa Fridén som hon har gjort. Så den är extra fin. Och 10 000 kronor. Även du har motivering och den lyder. Lars Månsson får priset för sina folkbildningsinsatser i Klippan sedan 1984. Och sättet han tipsar uppmuntrar till läsning på. Klippans bokhandel har ett brett sortiment. De har något för alla. Men särskilt insatserna att lyfta fram lokala initiativ är beundransvärt. Med ett brinnande intresse för läsning, bildning och lokal kultur är Lars en fyr som hjälper människor att hitta rätt böcker i en tid då allt fler köper sina böcker via internet. Klippans bokhandel har kunnat hålla upp. Ja, mycket ärofyllt och när motiveringen eller rättare nomineringen kom så var vi lite nöjda med det. Vi tyckte det var kul att någon hade tänkt utanför boxen. Men att vi sen skulle få priset, det blev faktiskt en överraskning. Och jag delar ju klart detta med alla mina medarbetare som har passerat genom bokhandeln i många år. Vi satsar mycket på de yngre, plockar upp dem tidigt, lutsar dem in i ett senare arbetsliv. Med lite erfarenheter från bokhandeln som man faktiskt har stor glädje av. Så, stort tack! Och vi öppnar klockan 10 imorgon.
Vi tackar så mycket. Det är alltid roligt att höra nomineringarna och se pristagarna. Och jag är jätteglad att Lasse han fick priset, för där brukar jag ofta gå och handla böcker in. Då så fortsätter vi med att öppna kvällens fullmäktigemöte. Och då ska vi ha ett upprop. Ja, Gunilla Svensson. Ja. Jonas Luckman. Ja. Åsa Edvardsson. Ja. Johan Pettersson. Ja. Hans Bertil Sinclair. Ja. Paul Gustafsson. Ja. Marie Brink. Ja. Mikael Persson. Ja. Elinor Varady. Ja. Robert Larsson. Ja. Och Mats Valdemarsson tjänstgör för Mikael Nemeti. Ja. Kenneth Ådring. Ja. Per-Olof Seger. Ja. Christer Persson. Ja. Ralf Skott. Ja. Lena Mäkelä. Nej. Och Joakim Olsson är borta. Tom plats. Kent Lodesjö. Tommy Sedervall. Kristina ja. Pettersson. Ja. Christer Johansson. Ja. Eva Stjärnlind. Ja. Rosmarie Svensson ersätter. Och Johan Bengtsson tjänstgör för Caroline Lexenius. Ja. Oskar Einarsson är borta och där är tom plats. Charlotte Eliasson Anderberg. Ja. Ingegerd Hagelin. Ja. Rune Persson. Ja. Lena Landin. Ja. Magnus Frick. Ja. Boris Svensson. Ja. Jimmy Gustafsson. Tom plats. Anna Andresen. Elin Luckman. Ja. Ola Persson. Har vi någon mer ersättare på den listan som är här? Ida Wennerlund eller Anders Nilsson, ingen som är närvarande här bland dem? Nej, då blir det tomt där. Bo Andersson istället för Börje Norén. Therese Långberg. Ja. Mats Andersson. Ja. Jessica Svensson. Ja. Lars-Erik Sadler. Ja. Och Bodil Andersson är frånvarande. Anders Andersson kan inte heller tjänstgöra, så där är tom plats också. Tommy Svensson. Ja. Mm. Och därmed var uppropet klart. Där ställer vi den listan. Då ska vi utse justeringspersoner. Förslag är Hans Bertil Sinclair och Åsa Edvardsson torsdag den 1 juli klockan 10. Kan vi godkänna samman? Sluta enligt förslaget. Då kommer vi till fastställelse av föredragningslista. Och då finns det två tilläggsärenden. Det är två avsägelser som ligger då som ärende 18 och 19. Kan vi därefter godkänna dagordningen eller föredragningslistan? Svarar jag. Då var det ärende 3 och då är det så att det är jag som avsäger mig uppdraget som ordförande i fullmäktige. Och där är förslag till beslut som jag läser upp. Många attsatser, många uppdrag. Att befria Gunilla Svensson och då att Tony Svensson tjänstgör för henne när det gäller följande uppdrag. Ordförande i fullmäktige, ombud vid bolagsstämma i kommunasörans Sydförsäkrings AB. Ombud vid bolagsstämma i Norra Åsbo Renhållnings AB. Ombud vid bolagsstämma i Treklövern Bostad AB. Ombud i Rönneå-kommittén. Ombud i Rönneås vattenråd. Och ombud vid bolagsstämma i Ängelholm Helsingborg Flygplats Holding AB. Samt att utse Gunilla Svensson till följande uppdrag istället då. Förste vice ordförande i fullmäktige till och med den 14 oktober 2022. Ersättare för ombud vid bolagsstämma i kommunasörans Sydförsäkrings AB till och med 2022. Ersättare för ombud vid bolagsstämma i Norra Åsby Renhållningsbolag AB till och med 2022. Ersättare för ombud vid bolagsstämma i Treklövern Bostad AB. Ersättare för ombud i Renault-kommittén och ersättare för ombud i Renaults vattenråd till och med 2022. Och då undrar, kan vi besluta enligt förslaget? Ja. Svar ja. Då tackar jag så mycket för den här tiden som ni har stått ut med mig som ordförande och önskar Tony Svensson lycka till i uppdraget.
Tack så mycket. Och då vill jag först och främst rikta ett tack till Gunilla för den tiden som hon har suttit som ordförande och att hon stannar kvar i presidiet som första viceordförande. Och sen vill jag tacka för förtroendet. Och då går vi över på ärende 4. Budget 2022 och plan för 2023-2024. Och jag lämnar över ordet till Ingela Reimer och Jan Enberg. Varsågoda. Ja, ja, tack ordförande, ledamöter, åhörare. Jag ska dela lite bilder. SKR publicerade sin ekonomirapport i maj och konstaterade att såväl den globala som den inhemska ekonomin utvecklats förvånansvärt positivt och givet pandemin. Och mycket av det här beror då på kraftfulla statliga stödåtgärder. Man konstaterar också att det finns stora utmaningar för kommunerna framåt, inte minst då när det gäller demografi, och vi kommer mer till det något senare. Man ser också en förhållandevis god skatteutveckling och det kompenserar då för de generella statsbidragen som minskar. De var väldigt stora under 2020. Men man ser också risker då i att det skulle kunna ha byggts upp en värld av pandemin som man kommer att få hantera framåt. Man ser också att arbetslösheten kommer att vara hög under de kommande åren och man ser som sagt demografiska utmaningar. Den här bilden visar arbetade timmar och det är ju det som styr skatteunderlagsutvecklingen. Här ser vi att det är ett kraftigt tapp i arbetade timmar under 2020, men att det gradvis hämtar sig och att man når någon form av normalläge under 2024. SCB har gjort en befolkningsprognos för utvecklingen 2020-2030. Och här är ju då noterbart att befolkningstillväxten i yngre åldrar sjunker medan den ökar ganska mycket för åldrarna 80 plus. Den ökar alltså kraftigare i 80 plus än den gör för den arbetande delen av befolkningen. Och det innebär ju att det är färre som ska försörja och ta hand om fler. Krav på god ekonomisk hushållning, ja, det är väldigt viktigt då framåt att vi prioriterar och att vi är beredda att effektivisera den kommunala verksamheten också. Mål för god ekonomisk hushållning, här har vi inte gjort några större förändringar utan vi fortsätter med att säga att det är 2% av skatter och bidrag som är riktpunkt för resultatet. Att vi ska ha god budgetföljsamhet. Vi lägger också till för koncernbolagen att vi gör en bedömning när det gäller koncernen. Och det här är då för att koncernperspektivets betydelse har ökat i lagstiftningen. Befolkningsutvecklingen i Klippan. Ja, som ni vet så hade vi ett tapp under 2020. Men det har sen börjat rätta upp sig, alltså att vi har faktiskt en ökning under 2021 som ser riktigt hyfsad ut. Och här tänker jag att jag släpper in Ingela. Ja. Tack så mycket. Slutar du dela, Jan? Ja, precis. Ja. Ska jag se om jag lyckas dela istället här. Det är lättare när man har koll på sina egna bilder. Så då. Då hoppas jag att det syns där.
Kan du nicka, Jan, om det syns? Ja. Det är bra. Bra. Då kör jag. Jo, när det gäller budgeten 22 så har vi räknat då med 17 747 invånare, vilket är 50 då mer än vi hade den 1 november 2020 som våra skatteintäkter i år grundar sig på. Och som ni vet är det ett viktigt datum nu den 1 november 2021 som ligger till grund då för skatteintäkterna 22. Sen har vi då lagt på 50 personer per år här 2023 och 2024. Och det intressanta är ju att det vi har räknat med för 2023 är faktiskt den senaste siffran vi har för mars 21, 17 797 invånare. Så det är positivt att vi har lite marginaler som det ser ut här. När det gäller utvecklingen av skatter och bidrag i procent jämfört mellan åren så ser man att då det varierar lite grann. För 2019, mellan 2018 och 2019 så skedde då en ganska kraftig ökning som berodde då på att vi ökade invånarantalet. Och sen till 2020 hade vi också en kraftig ökning, men då berodde det på att vi fick väldigt mycket extra statsbidrag utav staten ju, på grund av pandemin. Och därför är det då inte så konstigt att ökningen här till 2021 blir ju inte särskilt stor. Den är väldigt låg. Sen för 2022 pratar vi om nästan 3%. Sen har vi då en liten dipp här 2023, 1,73%. Och sen är vi uppe igen på 2,34% 2024. Och orsaken då till att vi har den här sänkningen 2023, det handlar mycket om våra generella statsbidrag som vi ser här. Hur mycket det har handlat om för Klippans kommun. Som ni ser då för 2020 så fick vi alltså 44 miljoner som sen har sjunkit då till 39 miljoner 2021 och sen minskade ytterligare framåt. Och det är då alltså 12 plus 15 miljoner här som ligger med ifrån vårproppen 2020. Och vad händer nu? Ser ni fortfarande bilderna? För de försvann för mig. Ja, jag ser. Nej, ja, de försvann nämligen för mig helt plötsligt. Så, går vi tillbaka dit. Bra. Så ser vi här då att det vi fick i höstas i budgetproppen 2021, då fick vi det här mörkorangea 12 miljoner 2021 och sen får vi då hälften med oss till 2022. Men sen försvinner då de pengarna här 2023 och framåt. Och det är ju först då 2024 som SKR visar att man tror att man har mer en balans i konjunkturen och därmed då att arbetade timmar ökar. Och det är då 2024 som vi alltså har då en ökning på våra skatteintäkter. Så det gör ju då att vi återhämtade ökningen lite grann där för 2024, som ni såg i bilden, den tidigare bilden. Eller årets resultat så ser ni det här i de röda staplarna. Och för 2017 till 2020 så är det inklusive jämförelsestörande poster. Den blå linjen visar vårt mål som vi har, att vi ska ha 2% av skatt och bidrag i årets resultat. Och då ser det ut som att vi inte uppföljde det här 2020. Men egentligen har vi ju ett betydligt bättre resultat som ligger bakom här. Om vi då inte hade räknat med den här gångbron som vi då bokade upp 2020. Så att vi har ju egentligen haft ett betydligt bättre resultat bakomliggande. För 2021, inklusive kompletteringsbudgeten nu, är vi uppe då på 22 miljoner i årets resultat. Och sen för budget 22 och planåren ligger vi då naturligtvis då enligt vårt mål 2% av skatter och bidrag som innebär 22,3 miljoner, 22,6 och sen 23,1 miljoner för 24. Nettoinvesteringar är ju väldigt höga under hela planperioden och även har varit här 2019 och 20. För 2021 så var det då 70 miljoner som gick över i kompletteringsbudgeten från bokslutet 2020. Och det är först då 2025 som vi ser att vi är nere på en nivå som är rimlig egentligen för vår kommun i vår storlek, en kommun i vår storlek. Men det är klart att det blir höga investeringsnivåer när vi nu då har byggt en helt ny skola. Två nya förskolor kommer bygga, alltså en är byggd och en kommer ju byggas i Ljungbyhed. Vi kommer ju bygga till Åbyhem. Vi har ju ett antal nybyggnationer och tillbyggnader på våra skolor. Stora VA-investeringar och även då en hel del på Gata Park. Och alla dessa investeringar,
de innebär ju också då att vi kommer öka våra avskrivningar på resultaträkningen. Så de ökar då från 2020 här 43 miljoner ungefär ända upp till 74 miljoner 2024. Så det innebär ju det att vår driftbudget kommer ju påverkas på det sättet att det blir en större andel av budgeten som kommer gå åt till avskrivningar. Så enkelt sett kan man väl säga det, om man inte då kan höja skolpengen exempelvis då motsvarande den här ökade hyran som kommer bli på grund av avskrivningar och internräntan, så kommer ju då en större andel av skolpengen att gå till avskrivningar och sånt istället för då till personal och material. När det gäller investeringarna så behöver vi också då låna upp en hel del nya pengar. Och vi bedömer då att vi behöver låna 150 miljoner mer 2021, 200 miljoner 2022 och sen 80 respektive 40 miljoner 2023-2024. Vid årsskiftet var vår snittränta för lånen bara på 0,40%, så att vi har extremt låga räntor just nu. Men 2022 kommer ju våran låneskuld vara uppe på nästan 600 miljoner kronor. Så skulle räntan gå upp med en procentenhet så innebär det alltså 6 miljoner i räntekostnader. Så att det blir snabbt pengar av det. I budgeten så ligger löneökningarna centralt som de brukar för 2022. Och de kommer ju sen då läggas ut under året och förändra ramarna för nämnderna när avtalen blir klara. Vi har 5,4 miljoner för elevförändringar inom barn- och utbildningsnämnden och vi gör ju den reglering två gånger per år. Först i samband med kompletteringsbudgeten och sen en reglering på hösten. Däremot har vi inga andra reserver för andra volymökningar, exempelvis inom socialnämnden. Vi har lagt en post på 6,5 miljoner kronor på finansförvaltningen för att kunna hantera dels markbytet på några men även då exploateringsintäkter och kostnader som dyker upp där. Barnåren 2023 och 2024 så har vi ju då hamnat på ett årets resultat enligt vårt mål 2%. Men det innebär då att vi inte kan göra några extra satsningar utan det bygger då på att man får kompensation för löneökningar. Man får kompensation för ökade kapitaltjänstkostnader. När det gäller då våra nya investeringar och vi har tagit hänsyn även då till ökade pensioner och ökade räntekostnader på lån. Men det är alltså inga andra satsningar som ligger med då för att kunna ha det årets resultat de åren. Och hur ser då tillskotten ut på nämnderna? Jo, för kommunstyrelsen så har vi då ett val 2022 där man behöver pengar till det, att hantera det. 400 000 är inlagt på kundtjänst. Är det lagt 500 000. Det beror då på att idag är det 2,25 tjänst som finansieras av schablonersättningar och de är ju på väg nu att försvinna och då behöver man ju lägga in det i den ordinarie budgeten. Räddningstjänsten 900 000. Här är det både då löneökningar som ligger med för 22 men även då ökade kostnader för ny byggnad. När vi investerar och exploaterar så får vi då ökade ytor som behöver skötas och därför har då Gata Park fått 320 000 för att kunna sköta dessa ytor. Vi har sen en engångspost som 2021 som försvinner då till 2022 och det är ju avetableringen utan modulerna på Bofinken. Sen har vi också ett anslag som försvinner på fastighet som rör kapitaltjänstkostnader när man satte dit modulerna på Ljungbyhedsskolan. De är då färdiga och skrivna till 2022 och därmed tar vi bort det anslaget på fastighetsavdelningen. Vi har flyttat av budget från barn- och utbildningsnämnden till kommunstyrelsen som rör IT-kostnader för elever. Istället då för att debitera ut kostnader på barn- och utbildningsnämnden så blir det då ett anslag på kommunstyrelsen så kostnaden hamnar där. Sommarungdomarna hanteras ut arbetsmarknadsenheten på barn- och utbildningsnämnden och därför flyttar vi över budgeten dit. Sen är internräntan sänkt till 1% 2022. Och det är dels enligt rekommendation från SKR, Sveriges kommuner och regioner, men även då för att det ska spegla lite grann den räntenivån man har för att ta upp lån, för att göra investeringar bland annat. Nu är den ju mycket högre än våran snittränta, men detta ska då spegla en långsiktig ränta. Så att vi hoppas ju på att vi inte ska behöva ändra detta varje år.
Det här innebär ju då minskade kostnader för nämnderna och det motsvarande belopp som vi då drar i ramen. Så det ska inte påverka nämnderna någonting, den här sänkningen av internräntan. Sen är löneökningarna för 2021 klara. Vi har även då räknat upp arvoderna enligt indexuppräkning. OP höjdes med 3% 1 april och vi har även räknat upp en schablonuppräkning på timlönerna som man har fått kompensation för. Och sen övrigt här, den största posten är från kompletteringsbudgeten, 400 000 för höjda arvoden för gode män. Där plan- och byggnämnden så fick de 350 000 för några år sedan för att digitalisera bygglovsarkivet. Och för 2022 då så behöver man bara ha kvar pengar för driften eftersom det genomförs nu då 2021. Så 300 000 tas då bort ifrån ramen. Däremot får man då tillskott på 400 000 för driftskostnader för ett digitalt program för bygglovshanteringen. Och sen har man även då fått för löneökningarna 2021. Kultur- och fritidsnämnden får 250 000 till fritidsbank. Tanken här är då att man ska ha ett samarbete med Perstorps kommun. Den här posten vill man då utvärdera inför 2023 års budget och se då hur man hanterar den framöver. När det gäller Kungsfiskarskolan så startar den ju upp hösten 2021. Så det innebär att 2021 års budget har vi bara kompenserat för ett halvår i hyran. Så därför får kultur- och fritidsnämnden då den andra halvan här för 2022. Sen görs det investeringar i omklädningsrum på Åbyvallen, i hoppgrop på sågen och i bassängernas vattenrening med mera. Och det innebär då en ökad hyra och det får man då kompensation för 500 000. Sen har vi då ett engångsbelopp som för 2021 som försvinner och det är bidraget till föreningen för att då bygga om de här modulerna till Kopparmöllans klubbhus. Sen har vi sänkt internränta och löneökningar också till kultur och fritid och lite övrigt. Barn- och utbildningsnämnden har då ett minuspost med sig från kompletteringsbudgeten 2021. Det var så att man fick en sänkning i ramen på 3,8 miljoner kronor på grund av elevförändringar. Men sen då fick man ett tillskott däremot med 900 000 till SFI. Sen för 2022 har man då gjort en ny prognos på elevantalet. Och då innebär det att man får en tillskott på 1,4 miljoner. Vuxenutbildningen får 2,2 miljoner. Men sen ser ni att man utöver det får vid sidan om från centrala schablonpengar. Så ser ni längst ner här att man får ytterligare 2,2 miljoner. Och även av schablonpengarna finansieras även då Färingtoft 1,5 miljoner. Tanken där det är ju en halvering från 2021 års nivå på 3 miljoner. Men tanken är då att man ska samordna det med elevhälsan. När det gäller då hyran, ytterligare ett halvår till Kungsfiskarskolan så får man då 3,3 miljoner för det. Vi har en uppräkning varje år på elevpengen för gymnasieskolan. Och det är då löneökningsdelen som man får kompensation för här med 1,4 miljoner kronor. Programpriserna på gymnasiet höjs då med 600 000. Vi har sommarungdomar som då flyttade som vi hade uppe på kommunstyrelsen som tillkom arbetsmarknadsenheten. Men däremot får man då ett avdrag på ramen här för IT-kostnader för elever som går till kommunstyrelsen istället. Och sen har vi en sänkt internräntan och löneökningarna som tillkommer. Och sen har vi då socialnämnden som har den största posten med sig från kompletteringsbudgeten 2021. 5 miljoner då var bostadssärskild service. Man fick 850 000 i indexuppräkning på väpnaden. Och sen då kompensation för ökade kostnader för hjälpmedel och tvätta hjälpmedel. Man har en utökning här på 1,0-tjänst till öppenvården, 600 000. Och även en tjänst som enhetschef på OB-hem i och med tillbyggnaden. Och tanken här är då att man ska belasta investeringsanslaget med halva tjänsten. Och så får man då halva tjänsten kompenserad här i driftbudgeten. Vilket innebär ju då till 2023 när det ska starta upp och det ska vara inflyttat och klart. Så behöver ju ytterligare 400 000 tillskjutas här i driftbudgeten.
Vi har kompensation för ökade kapitaltjänstkostnader. Socialnämnden har ju då gjort en hel del investeringar. Kommer göra investeringar här 2021 och 2022. Så man då behöver kompensation för de avskrivningar och räntor som uppstår. Man har fått kompensation för en kostnadsökning på medelpunkten och på assistansersättningen. Och sen är det då en sänkning på grund av internräntan, kompensation för löneökningar och sen då lite olika poster som hamnar på övrigt. Så, då var jag klar där. Det var alltså den som har kommit till nämnderna. Så, nu ska vi se vad som händer här. Så, nu har jag slutat dela, hoppas jag. Ja, tack så mycket för en bra presentation. Då lämnar jag ordet fritt. Varsågod, Hans Bertil Sinclair, Moderaterna. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag ska inte bli långrandig i detta i inledningen. Det finns att läsa det mesta i handlingarna. Men jag vill ändå påpeka starten med budget 22. Var precis som tidigare år, det vill säga vi har ansett att den ska präglas med ett ansvar för medborgarnas skattepengar och ge oss förmåga till omprövning, mod och kraft att förändra men också att utveckla. Många av er känner igen de här orden sedan förr. Men jag vill ändå passa på att beröra coronaepidemin. Eller pandemin. Det har naturligtvis satt sina tydliga spår även detta året. Och jag vill lyfta fram kommunens vardagshjältar. Inledningsvis omsorgspersonalen inom äldreomsorg och funktionshinderomsorgen inom socialförvaltningen. Många har ju tyckt att det har varit skönt att kunna sitta hemma och jobba hemifrån, men det är långt ifrån alla. Väldigt många saknar sina arbetskamrater också. Och det är långt ifrån positivt i alla lägen att sitta hemma. Jag brukar ibland tänka på den. Oftast är det ju administrativ personal. Är det då båda administrativa och har barn i gymnasieåldern eller överhuvudtaget skolåldern, så kan jag ju se framför mig att det har varit ganska kämpigt även för dem att samsas i hemmet med distansundervisningar och distansarbete. Men som sagt, alla som inte har kunnat det och verkligen varit ute i verksamheten, i verkligheten under det här dryga året, är faktiskt kommunens vardagshjältar. Så småningom så har det här spridit sig till alla grupper. Men inledningsvis var det ju faktiskt vårdpersonal. Men sen kom lärarna, sen kom tekniska förvaltningens personal genom att bli involverade i hemtjänstinsatser. Och på många, många andra sätt. Ingen nämnd, höll jag på att säga, det har jag redan gjort ju. Men ingen glömd i alla fall. Ett stort tack till alla. Detaljer i budgeten har ju då Ingela och Jan lämnat, så det låter jag vara här. Och yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Jonas Luckman, Sverigedemokraterna. Ordförande, ledamöter och övriga åhörare. Jag vill bara instämma i det som HBN lyfte fram. Fantastiskt arbete som har faktiskt bedrivits utav de som är till här för att skydda och ta hand om oss. Jag delar den uppfattningen. Gällande budget. Naturligtvis, budgeten är ett av de viktigaste verktygen som vi har som förtroendevalda och föra fram. Det är där som vi liksom lägger de prioriteringarna som gäller för året.
I sedvanlig ordning så har Sverigedemokraterna och dess budgetgrupp förberett ett rätt så gediget dokument. Är det någonting jag tycker politik är fantastiskt roligt? Jag tycker däremot siffror och sätta mig in i den typen av dokumentation är ganska rolig. Det finns den typen av avarter bland oss också. Jag finner det mycket intressant och tycker det är ett i övrigt ett värdigt dokument som vi har levererat, som är väl genomtänkt. Tyvärr så föll vårt förslag. Vi tog en diskussion i kommunstyrelsen och det respekterar vi. Vi har full förståelse för att där finns olika uppfattningar. Och det var en enig majoritet. Men samtidigt så sa jag att den här tiden och dess utmaningar som vi alla står inför, som vi faktiskt har hanterat ganska bra som kommun, påkallar också en enighet bland oss olika politiska inriktningar. Och det är också viktigt. Men det är lika viktigt för oss också att bedriva en oppositionspolitik. Vi tror de olika infallsvinklarna som vi alla har med oss. Det skapar ett bättre långsiktigt samhälle. För oss alla. Jag tror att man ska gå tillbaka till kommunens kärnverksamhet i många delar. Politik handlar om prioriteringar. Det är vi som folkvalda som ska stå för den prioriteringen. Och det är vi som ska föra samhället framåt. Men det så skulle jag också vilja beklaga att vårt budgetförslag föll i sin helhet. Men samtidigt tycker jag också att vi har påvisat att det finns alternativ för framtiden. Tack. Johan Pettersson, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter och övriga. För att komplettera Hans-Bertil Sinclair lite. Vi har ju lagt från Socialdemokraterna, Moderaterna och Centern en, som vi tycker, stark men samtidigt försiktig budget där vi tar avstamp inför framtiden. Vi vet ju att vi har väldigt stora investeringar. Den nya skolan är färdig och är fantastiskt fin och fått mycket uppskattning. Och vi ser också att vi har tillskjutit pengar till barnutbildningsnämnden för att finansiera avskrivningar och ökade kostnader. Vi har varit försiktiga med att ge ytterligare anslag. Däremot så har vi gett en del till barnutbildningsnämnden. Det har varit satsningar på vuxenutbildning, arbete och sysselsättning och Färingtofta med det arbete som vi också har uppfattat är mycket positivt. Vissa poster har vi diskuterat bland annat inom socialnämndens område som vi inte har beviljat från budgetgruppen. Vissa poster behöver vi titta ytterligare på. Och det kan mycket väl bli så att i kompletteringsbudgeten så kommer vi återkomma om vissa av posterna. Det är också så att vi är rätt så tidigt skede. Jag tror att ungefär hälften av kommunerna tar budgeten nu och hälften tar den under hösten. Dock ovetenskaplig gissning. Och där kan hända mycket när det gäller statsbidrag och skatteprognoser. Så med det sagt så kommer vi återkomma i kompletteringsbudgeten med vissa mindre justeringar. Och därmed så yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag till budget. Tack. Åsa Edvardsson, Sverigedemokraterna. Ordförande, ledamöter och övriga i salen. Jag ska börja med att yrka bifall till KS budgetförslag med tillägg och våra tilläggsyrkande. Vi har som sagt varit en bra finansierad budget och denna finns även med i handlingarna. Jag ska läsa upp några av våra tilläggsyrkanden. Att utöka tryggheten i Klippans kommun med kommunala ordningsvakter och kameraövervakning av offentliga byggnader.
att utreda möjligheten för att uppföra bostadsrättslokaler för företagsetablering. Att det ej ska finnas måltider som är anpassade efter kulturella eller religiösa behov i våra verksamheter. Att Klippans kommun tar ett krafttag mot våra svartfåglar. Att Klippans kommun bör vårma för våra bin och bör sätta upp insektshotell och anlägga grus och sandbäddar, varav de flesta vildbiarterna bor i torra slätter. Att kommunen ska erbjuda kostnadsfria trygghetslarm. Att vi även ska värna om våra äldre invandrare, personalrekrytering till avdelningar för äldre invandrare som är miss sitt andra språk ska dock ske på basis av relevanta språkkunskaper och inte etnisk bakgrund. Att modersmålsundervisning avskaffas och studiehandledning utökas. Att man skaffar ett säkert trygghetssystem som gäller på alla våra skolor. Att man införskaffar en konsekvens- och ansvarskontrakt mellan målsman och elev. Detta för att minska skadegörelse och hanteringskostnader för att införa ordning och reda på våra skolor. Att man slutar flytta fram investeringsbudgeten för Vedby skola. Att stoppa bidrag till religiösa samfund och organisationer. Att inventera konst som kan säljas. Att underlätta för företagsetableringar genom att köpa mark vid attraktiva områden då företagen är grunden till ökad sysselsättning. Det var ett par stycken av våra vi har. Tack. Replik, Johan Pettersson, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter och övriga. Jag har läst igenom de här 26 tilläggsyrkandena från Sverigedemokraterna. Och där skulle ju säkert vara ett antal förslag som man allmänt kan hålla med om. Dock noterar jag att vi har ju inte haft en möjlighet att diskutera dem i till exempel kommunstyrelsen. Jag ser ej heller någon form av finansiering av de olika förslagen. Så jag yrkar avslag på samtliga 26 yrkanden. Kenneth Örning, Vår framtid. Tack ordförande, ledamöter och övriga. Ja, budgeten som vi har framför oss är väl en typisk traditionell budget får man väl säga och av den förvaltande sorten. Och Johan förklarade det ganska tydligt genom att säga att det här har vi en lite försiktig budget och så är det ju. Och inget annat är väl egentligen att vänta med en konstellation av röd grupp och blå grupp. Tidigare har det funnits en blå grupp som har styrt och har man haft en viss viljeinriktning och man har haft vissa satsningar. Med lag röd vid makten så har det inneburit en annan riktning med vissa investeringar och en utveckling i en viss riktning. Nu känns det som också hänvisar till Johan att allting är väldigt försiktigt och det blir slätstruket av allt. Jag föredrar nog en tidigare ordning, måste jag säga, där det åtminstone har varit utveckling på någon front. Jag har ett par frågor när det gäller investeringsbudgeten. Där står bland annat Stadsparken Klippan och där står Storgatan Ljungbyhed enligt särskilt ärende. Jag hittar inget särskilda ärende i budgeten. Utan det hänvisas till någonting som jag inte vet vad är och det framgick inte vad jag kunde se heller. Det är den ena frågan. Den andra frågan, det är karossen 3 miljoner kronor investering 2022. Vad är det för någonting? Och tredje och sista, infrastrukturen kring järnvägstationen.
Är det så att den ligger så långt fram i tiden så att vi anser att vi inte behöver lägga några pengar nu? Är det därför det inte finns med? För att det är ett ganska stort projekt, tänker jag. Så att den bör man väl flagga upp för ganska tidigt. Tack. Replik, Hans-Bertil Sinclair, Moderaterna. Ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, jag avser bara att kommentera Kenneth Ödrings sista uttalande om utveckling. Det är bara att se sig omkring. Vi har utvecklingen i Ljungbyhed med förskolan. Vi har heltidstjänstgörande räddningstjänst. Vi har utveckling på bostadsområdet. Vi har aldrig haft ett sånt tryck när det gäller byggmästare eller företag som har velat bygga. Vi har etableringarna i Östra Ljungby och så vidare och så vidare. Alltså allting måste inte finnas i en budget för att det ska ske utveckling. Jag ska försöka svara på dina frågor här. Stadsparken tror jag du nämnde. Och Ljungbyhed, jag tar dem i ett. Alltså enligt särskilt det är därför att vi inte ska glömma bort de här. När vi sitter i budgetgruppen så har vi lyft. Vi vet att vi måste göra någonting åt både torget i Ljungbyhed och Storgatan i Ljungbyhed. Vi vet att vi är beroende av Trafikverkets medverkan när det gäller Storgatan. Men vi har inte fått något årtal på det. Och därför vill vi ha ett särskilt beslut där vi kan peka på exakt vad och när det ska göras. Men för att inte glömma det. Jag kan också säga så här att när det gäller stadsparken så är det faktiskt en olycklig omständighet. Därför att det fanns ett elevprojekt för några år sedan som tog fram förslag på hur stadsparken skulle kunna utvecklas. I det elevprojektet så framgick det papperskorgar för 700 kronor styck och det var belysningar, alltså det togs aldrig upp i något sammanhang för beslut utan det var ett informationsärende. I arbetet påbörjade man faktiskt ett arbete för att åtgärda det som fanns i elevarbetet. Den signalen har vi inte satt igång. Men för att inte glömma att det ska göras. Och det är belysning, det är häckar, det är lite av varje. Det är även papperskorgar, men inte för 700 kanske. Och sen hade vi karossen. Det är, om jag nu rätt upp och ner inte säger fel, så är det att man påbörjar projektering. Och sen ska tekniska kontoret komma tillbaka med ett förslag. Och det som ligger nu ligger runt 23 miljoner. Men det är inga beslut tagna ännu. Järnvägsstationen, där är det så att vi utgick ifrån att 2025 ska Trafikverket börja. Vad vi ser nu i Trafikverkets planer så skjuts detta. Det finns risk att det skjuts framåt. Vi ligger på för att få svar på att man verkligen ska sätta igång med dubbelspåret Hyllstofta-Klippan och därigenom också påbörja gångbron. Pengarna som är avsatta här, de är ju till för att snygga till runt andra sidan järnvägen. Vi vet ju att återvinningscentralen kommer att flyttas. Vi vet att vi kommer att lägga någon form av väg, cykelled i alla fall, men även väg längs järnvägen söder om järnvägen. Och i slutändan på det så kommer vi bort vid det område där järnvägsbron ska landa. Men som sagt, det är inte 24, det är inte 25, det är utanför budget. Men så risken är stor att det som ligger för och snygga upp andra sidan järnvägsspåren skjuts sannolikt ytterligare framåt. Tack. Replik, Johan Pettersson, Socialdemokraterna.
Ordförande, ledamöter och övriga. Ja, för att förtydliga, repliken var ju på Kenneth Ådring såklart. Jag skrev en stark och försiktig budget som tar avstamp för framtiden. Varje dag i veckan så tycker jag det är bättre än en våghalsig och slösaktig budget. Vår framtid med Kenneth Ådring gick ut i val på att sälja halva treklövern och använda ut pengarna under 5 år. Och sen skulle barnutbildningsnämnden och socialnämnden sparka folk kanske, vad vet jag, för att återgå till tidigare budget. Det tycker jag verkar väldigt slösaktigt och slöseri med resurser. Hörde att Hans-Berg Sinclair räknade upp ett antal saker som har hänt och är på gång. Vi ser här nu, vi pratar om Pilagårdsskolan och utbyggnad där. Vi pratar om Ljungbyhedsskolan och utbyggnad där. Det händer hur mycket som helst med våra industriområden. Så att säga att det inte händer någonting, det är direkt felaktigt. Replik, Kenneth Ådring, vår framtid. Tack ordförande, ledamöter, övriga. Johan, jag sa ju inte riktigt att det inte händer någonting. Först och främst vill jag tacka Hans-Berg Sinclair för svaret gällande karossen i järnvägsstationen och de särskilda ärendena. Jättebra att de finns med och att vi kan då bevaka det så att det händer någonting på den fronten framöver också. Däremot på satsningar så är det så att det händer väldigt mycket. Jag sa att det satsas inte så mycket enligt den här budgeten. Det sa jag ju. Och det säger väl du också när du säger att det är en försiktig budget. Och det är ju ett ställningstagande man har tagit för att man vill av olika anledningar att den ska vara på det viset. Jag är den första att hålla med på att det är väldigt sällan det har hänt så mycket i Klippans kommun som det gör nu. Helt enig. Men det är också effekten av den förra mandatperioden. Där S satt vid styret med Kerstin Persson som höll i klubban, som vågade ta de stegen som vi dittills egentligen inte hade gjort. Det är långa processer, nästan allt som Hans-Bertil Sinclair rabblade upp här är faktiskt effekter och processer som sattes igång i förra mandatperioden. Politik tar lång tid och det som händer nu är effekten av förra mandatperioden. Effekten av det här stiltje, den försiktighet som vi har nu börjar vi redan kunna se, vill jag påstå, genom att vi har då en lite halvtaskig befolkningstillväxt jämfört med våra andra närliggande kommuner som då ökar på. Så bör det inte kunna vara. Tack. Hans-Bertil Sinclair, Moderaterna. Ja, ordförande, ledamöter, nu var det ju ett inlägg som var lite annat, men jag kan väl, ja, jag tar det. Och det är inlägget som först och främst yrkar avslag på Sverigedemokraternas budgetförslag. Utan att raljera så kan jag väl ändå tycka att det liknar mer ett partiprogram med mål. Där jag snabbt räknade av de här 26 målen eller åtgärderna så skulle jag nu kunna ställa upp på 10 av dem. Det är bara det att det är lite sent att göra det nu därför att det finns ett helhetspaket. Och det var precis som Johan sa, han hade också kunnat ställa upp på några av de här. Tyvärr så ser jag inte någon möjlighet att koppla samman yrkandena med budgeten. Det ligger en lagd budget. Sen finns det säkert möjlighet att justera, men det kan vi inte göra här idag i kommunfullmäktige. Det skulle i så fall varit förberett på något sätt. Ett tips är att lägga dem som motioner. Så är det säkert flera av dem som kommer att kunna bifallas. En hel del av frågorna, eller hel del ska jag inte säga, 2-3 stycken av frågorna, de är redan påbörjade och ligger så att säga i ett exempel är de här för. Ursäkta, man ska inte använda kraftord här kanske. Men ni förstår kanske vad jag tänker säga. Svartfåglarna.
Det har varit en prioritet ett, men den föll både på miljöförbund och länsstyrelse och alla möjliga som satte käppar i hjulen. Så att jag säger bara gratulera om ni skulle kunna hitta någon lösning på det, för då är vi helt överens. Ja, som sagt, jag yrkar avslag på SDs budgetförslag. Tack. Jonas Lukman, Sverigedemokraterna, replik. Ordförande, ledamöter och övriga åhörare. Så vad är det vi har hört? Vi har hört två av kommunens starka vän Johan och Hans Bertil. Det faktum säger att de skulle kunna ställa upp på en antal av de här punkterna. Det här 26 avvikelserna mot budgeten som vi faktiskt har levererat. Jag tycker inte det är på något sätt svåra punkter att kunna komma överens. Jag hade mitt anförande innan att våra olikheter är det som i mångt och mycket för den här kommunen framåt. Men vi är beredda att ha en diskussion, Johan och Hans Bertil, framöver. Även gällande de här 26 punkterna som vi har levererat nu. Tack. Christer Johansson, Centerpartiet. Ordförande och övriga, jag tänker inte bli långrandig. Det har varit så många som har pratat redan, så att jag tänker bara mer yrka bifall till Knutterssons förslag. Jag tycker det är en bra budget. Lars-Erik Stadler. Ordförande, presidiet, ledamöter och övriga. Vi i föreningen Klippans nystart yrkar bifall till SDs förslag. Tack. Ja. Yeah. Då har jag inga... Jo, det har jag. Hans Bertil Sinclair, Moderaterna. Varsågod. Ordförande, ledamöter, jag vill bara påpeka en ordningsfråga här då, så att inte det blir fel i protokollet. Det finns ingen förening som kan lägga några yrkande i det här sammanhanget. Det finns ingen förening som representerar det här. Utan vad Lars-Erik Stadler pratar om, det är ett enskilt yrkande från en enskild person. Jag tror vi är överens också, ser det ut som. Bra. Tack så mycket. Då har jag inga fler talare på talarlistan. Vi har ett förslag till beslut som vi... Ja, förslag till beslut är att skattesatsen för den kommunala utdebiteringen är oförändrad, 20,75 kronor. Att likviditetsreserven utgörs av 20 miljoner kronor i checkräkningskredit. Att för utökad investeringsbudget företa nyupplåning 2022 med 200 miljoner kronor. Att omsätta befintliga lån på 53,9 miljoner kronor som förfaller 2022. Att anta föreliggande förslag till mål för god ekonomisk hushållning 2022. Att eventuella volymförändringar inom barn- och utbildningsnämndens område regleras i budgeten två gånger per år efter mätning den 15 februari och den 15 september. Att avsätta 150 000 kronor till kommunfullmäktiges förfogande. Samt att i övrigt godkänna budgetförslag inklusive uppdrag och åtagande per nämnd enligt bilag. Och jag finner att vi har två förslag till beslut. Vi har det liggande förslaget. Sen har vi Sverigedemokraternas förslag med det liggande förslaget med deras tilläggsyrkande till det. Är det rätt uppfattat? Svarar jag. Jag kommer då lyssna på båda. Är det min uppfattning att vi ska besluta i enlighet med det liggande förslaget? Ja. Ska vi besluta i enlighet med Sverigedemokraternas förslag?
Jag finner att vi har beslutat i enlighet med det liggande förslaget. Reservationen är noterad. Då går vi över på ärende 5. Revisionens granskning av kommunens fordonshantering. Och där har vi ett förslag till beslut. Förslaget till beslut är att fullmäktige noterar informationen. Och jag lämnar ordet fritt. Varsågod, Åsa Edvardsson, Sverigedemokraterna. Jag lägger ner. Tack. Då har jag inga fler talare på talarlistan. Är vi därmed redo att gå till beslut? Svar jag. Kan vi därmed besluta i enlighet med förslaget? Svar jag. Då går vi över på ärende 6. Årsredovisning 2020 för kommunförbundet medelpunkten. Samt fråga om ansvarsfrihet. Jäven noterat varandra adressen. Du kan sitta kvar. Och Boriks också. Tack. Jag lämnar ordet fritt. Ingen. Då har vi ett förslag till beslut. Att godkänna årsredovisning 2020 för kommunalförbundet medelpunkten samt att bevilja förbundets direktion och dess medledamöter ansvarsfrihet för verksamhet 2020. Kan vi därmed besluta i enlighet med slaget? Svar jag. Då går vi över på ärende 7. Årsredovisning 2020 för kommunalförbundet av Media Skåne samt fråga om ansvarsfrihet. Och då är det så att jag är jäv i denna frågan, så jag lämnar över till Gunilla. Okej, Rune Persson är också jävig, det är noterat. Och det finns ingen som har begärt ordet vad jag kan se. Har vi ett förslag på beslut? Förslag till beslut är godkänna årsredovisning för 2020 för kommunalförbundet av Media Skåne samt att bevilja förbundets direktion och dess ledamöter ansvarsfrihet för verksamhetsår 2020. Beslutar vi enligt förslaget? Ja. Svar ja. Varsågod, Tony. Ja, då noterar vi att jag går in igen och så går vi över på ärende 8. Förlängning av tidsintervall för inlämnande av bygglov. Och där har vi ett förslag till beslut. Att Frode Larsson senast den 31 december 2021 ska inkomma med ett fullständigt bygglovsansökan avseende en byggnad om 20 000 kvadratmeter. För övriga villkor gäller det beslutade avtalet i fullmäktige paragraf 6 2020. Att om inte Frode Larsson inkommer med bygglovsansökan enligt ovanstående ska markanvisningsavtalet anses förverkat och kommunen kommer därefter att återta markanvisningen i sin helhet. Återtagen markanvisning ger inte Frode Larsson rätt till ersättning för nedlagda kostnader. Kommunen kan därefter besluta om ny markanvisning till utomstående part. Och jag lämnar ordet fritt. Jag har inga talare. Är vi därmed redo att gå till beslut? Svar jag. Kan vi därmed besluta enligt med förslaget? Svar jag. Då går vi över på ärende 9. Köp av fastighet i Östra Ljungby, Pilagården 1:58. Och där har vi ett förslag till beslut. Att godkänna tekniska förvaltningens förslag till köp av fastigheten Pilagården 1:58. Och jag lämnar ordet fritt. Där är ingen som önskar ordet. Kan vi därmed besluta enligt med förslaget? Svar jag. Då går vi över på ärende 10. Marköverlåtelseavtal avseende del av fastigheterna. Klippan 3:13 och 3:15. Mark öster om Stackarpsvägen. Och där har vi ett förslag till beslut. Att godkänna tekniska förvaltningens förslag till marköverlåtelseavtal avseende del av klippan 3:13 och 3:15. Och jag lämnar ordet fritt. Varsågod, Johan Bengtsson, med uppdatering. Tio ledamöter och åhörare. Nu ska jag bara hinna med här i sidorna också. En liten detalj i texten.
i det dokumentet som heter 10.3 under punkten 11. Så står här att köparen förbinder sig att inom ett år från det att kommunfullmäktiges beslut om marköverlåtelse vunnit laga kraft lämna in en fullständig ansökan om bygglov för en byggnad om minst 7500 kvadratmeter enligt bifogad situationsplan. Meningen under, eller stycket under, köparen förbinder sig att inom 2 år efter tillträdelsedagen ha färdigställd byggnad men erhåller slutbesked om 7500 kvadratmeter. Det saknas ett litet minst där. Om jag har förstått resten av texten rätt så vill de bygga en byggnad på 8000 kvadratmeter. Och gör de det så kommer de då alltså inte att uppfylla den andra av de här båda stycken. Och det är nog inte riktigt så det är tänkt. Så jag yrkar på en ändring där om att lägga till ordet minst så att lydelsen i de båda stycken blir likvärdiga. Förutom det så är det ju lite trist att vi återigen väljer att lägga jordbruksmark till den här typen av verksamhet. Samtidigt så förstår jag att det inte är en fråga för dagens beslut, men jag skulle vilja ha in en protokollsanteckning att vi inte tycker att det är riktigt bra att man lägger jordbruksmark till detta. I övrigt yrkar jag bifall. Tack. Tack så mycket. Vi har kontrollerat och det är mycket riktigt att det ska till ett minsta. Jag har inga fler talare. Är vi då redo att gå till beslut? Kan vi då besluta i enlighet med förslaget och den justeringen? Svarar jag. Då går vi över på ärende 11. Ändring av gällande tomtpriser. Och då har vi ett förslag till beslut. Att godkänna tomtpriser 2021-2025 med bilaga 1-3 och tillhörande kartor. Jag lämnar ordet fritt. Varsågod Johan Bengtsson, Miljöpartiet. Ledamöter och åhörare, här är ju en hel del ändringar och en hel del priser som ökar ganska mycket. Och det är ju klart inte så konstigt med tanke på hur länge sedan det är man justerade priserna senast. Och jag säger inte att vi ska ändra på förslaget som ligger just nu, men jag har en fråga till den som möjligen kan svara på det. Varför man inte har de här priserna knutna till någon form av index så att man inte måste fatta beslut ofta för att hänga med i lämpliga prissättningar. Tack. Replik Hans Bertil Sinclair, Moderaterna. Ordförande, ledamöter, åhörare. Att ha ett index känns ju alltid bekvämt och bra. Men i just ett sånt här ärende som tomtpriser så är det ganska olämpligt. För att det är också att förhålla sig till omgivningen. Är det så att tomtpriser plötsligt går upp överlag i Perstorp, Hör, Åstorp och så vidare runt omkring. Då är vi fast i någon indexuppräkning. Så att det är inget bra instrument just i det sammanhanget. Andra taxa och avgifter kan mycket väl vara bra. Replik Johan Bengtsson, Miljöpartiet. Jag tänker ju att man inte är fast för att man har det som grundsystem, utan att då kan man fatta ett nytt beslut kopplat till ett lämpligt index. Men
bara en tanke så. Jonas Lukman, Sverigedemokraterna. Ordförande, ledamöter och övriga åhörare. Jag förstår Johan Bengtsson tanken med index. Jag håller med att det är kanske lite bekvämt ibland. Men det är ju som sagt också två aspekter på det hela. Det ena är ju naturligtvis att marknaden kommer att få styra. Det kan gå både upp, men det kan även gå ner. Har vi till exempel aktiva företag som vi faktiskt har till kommunen, så tycker jag att den typen av handlingsfrihet bör finnas bland kommunen och se till så att vi kan vara attraktiva när det gäller marken. Den kan gå upp, men den kan faktiskt också gå ner. Och det vill jag att man ska ha den här i beräkningen. Det finns faktiskt någonting som heter fallande tomtpriser också. Tack. Då har jag inga fler talare på min talarlista. Är vi därmed redo att gå till beslut? Svar ja. Kan vi därmed besluta enligt med förslaget? Svar ja. Då går vi in på ärende 12, valdistriktsindelning inför allmänna val 2022. Där har vi ett förslag till beslut. Förslag till beslut är att fastställa att Klippans kommun utgör en valkrets i valet 2022. Att ändra antalet valdistrikt från 9 till 11 stycken genom att dela valdistrikt Ljungbyhed och Spången till två distrikt, ett benämnt Ljungbyhed norra respektive Ljungbyhed södra, samt att dela valdistrikt Östra Ljungby Stidsvig till två distrikt benämnt Östra Ljungby och benämnt Stidsvig. Jag lämnar ordet fritt. Varsågod, Bo Andersson, Centerpartiet. Alltså jag tycker det är jättebra det här förslaget att dela på de här distrikten, för de har varit alldeles för stora. Och helst Ljungbyhed har ju varit jobbigt, för vi har varit nästan 2,500 röstberättigade. Och de har ju inte hunnit komma in med sina resultat från mitt i natten. Så att jag yrkar tillstyrka förslaget. Tack. Tack så mycket. Då har jag inga fler talare på min talarlista. Är vi därmed redo att gå till beslut? Svar ja. Kan vi därmed besluta enligt med slaget? Svar ja. Då går vi över på ärende 13. Svar på motion från Åsa Edvardsson, Sverigedemokraterna, om att upprätta en flaggpolicy. Och där har vi ett förslag till beslut. Förslag till beslut att bifalla motionen samt att ge kommunledningsförvaltningen i uppdrag att innan årsskiftet ta fram styrdokument som reglerar flaggning i kommunen. Jag lämnar ordet fritt. Ingen som önskar ordet, är vi därmed redo att gå till beslut? Svar ja. Kan vi därmed besluta enligt med förslaget? Svar ja. Då går vi över på ärende 14. Fråga från Johan Bengtsson, Miljöpartiet, till kommunstyrelsen ordförande om rutiner kring hantering av skyddade personuppgifter. Och jag lämnar ordet till Johan Bengtsson, Miljöpartiet. Varsågod. Presidie, ledamöter och åhörare. Fråga till kommunstyrelsens ordförande. I den senaste tidens uppmärksammande fråga kring mäns våld mot kvinnor är det inte ovanligt att få höra berättelser om kvinnor och barn som tvingats bryta upp på nytt efter att deras skyddade personuppgifter röjts. Vidare berättar de också om problem med att till exempel ställa sig i bostadskö, skaffa bibliotekskort. Vid en sökning på nätet för att ta reda på hur det stod till med detta i Klippans kommun fanns till exempel ingen information enkel att finna om vare sig att ställa sig i kö hos Treklövern med skyddade personuppgifter eller att skaffa bibliotekskort. Vad finns det för rutiner i kommunens olika verksamheter kring hantering av personer med skyddade personuppgifter?
Och hur säkerställs det att personer med skyddade uppgifter till fullo kan ta del av tjänster kopplade till kommunen? Hans-Bertil Sinclair, Moderaterna. Ordförande, ledamöter, åhörare. Tack för frågan, Johan. Svaret skulle vara utdelat. Jag vet inte hur det har blivit med det, men det finns. Ja, bra. Någon övergripande rutin för det som efterfrågas, det finns inte i Klippans kommun. Att man skyddar identitet använder sig av kommunens samtliga kommunikationskanaler i form av e-tjänster är, såvida man inte behöver lämna identitetsuppgifter, inte möjligt. Ett exempel är skolportalen, som jag enligt uppgift från en berörd person med skyddad identitet inte kan komma åt i just det fallet. Liksom i övriga fall är det viktigt att det finns säkerställd kommunikation mellan berörd förvaltning i kommunen och föräldrar. Barn- och utbildningsförvaltningen har fastställda rutiner för olika situationer. Kanske inte just kring skolportalen som sådan, men det finns en fastställd rutin som kanske behöver ses över i det här fallet då. Troligen har den som har fått en skyddad identitet ett skäl. Av det skäl frågeställaren åberopar haft tidigare kontakter med kommunen och har då redan en uppborrad kanal via mail, telefon eller vad det nu kan vara. Men utöver det finns det ytterligare grupper. Det finns ju yrkesgrupper, poliser, åklagare, militärer, administrativ personal som handläggare i myndigheter som kan vara känsliga, som också har behov av att ha en skyddad identitet ibland. Möjligheten att använda telefon och e-post är vad jag kan se den enda idag tillgängliga säkra lösningen, vilket man tror det kommer ganska långt med. Men vi kommer naturligtvis att se över problematiken och vilka möjligheter som finns att även e-tjänsterna blir tillgängliga i hela kommunen för personer med skyddad identitet. I samband med detta bör en översyn ske om möjligheterna att utarbeta en för kommunen enhetlig rutin. När det gäller Treklövern så är det en separat, visserligen kommunens bostadsbolag, men jag misstänker att någon i församlingen här som har nära anknytning till Treklövern tar den frågan med sig dit. Tack. Kan vi därmed anse frågan besvarad? Svar ja. Då går vi över på ärende 15. Fråga från Johan Bengtsson, Miljöpartiet, till barn- och utbildningsnämndens ordförande om hur skolorna jobbar för att eleverna ska uppmärksamma och utmana mansnormen. Varsågod, Johan Bengtsson, Miljöpartiet. Ja, tackar. Jag vill såklart tacka Hans-Bertil för svaret. Då kommer nästa fråga här. Fråga till barn- och utbildningsnämndens ordförande. Frågan kring mäns våld mot kvinnor har fått stor uppmärksamhet senaste tiden. Och här har även Klippans kommun lyft fram i media. I den intervju som publicerades i HD lyfte Klippans våldssamordnare fram fråga om att höja kunskapen om våld och genus. Och då mansnormen specifikt. Samt att genusförändrande ansatser i till exempel skolprogram är verkningsfullt. Hur jobbar skolorna idag för att eleverna ska uppmärksamma och utmana mansnormen? Tack. Varsågod, Rune Persson, Socialdemokraterna. Ordförande, fullmäktige ledamöter, Johan. Och tacka för din fråga. Jag tycker på något sätt så är det lite förenklat att bara fokusera på mäns våld mot kvinnor, även om det är ett jättestort problem. För det handlar väldigt mycket om människors våld mot andra människor. Ni känner till de här seriefigurerna August och Lotta och lilla Fridolf och Selma. Det förekommer att kvinnor misshandlar män, men det är så tabubelagt så det är knappt någon man som gör anmälan om det.
inom ungdomsvården som jag har jobbat nu många år med när jag gick i pension, så kan man också konstatera att flickor har blivit mer och mer våldsamma. Flickor slår andra flickor, gärna två mot en. Så att det är ett mer större problem än bara, inte bara, men det här med mansnorm och detta. Varför blir det så? Vad är det som utlöser våld? Jag tror det är frustration och känsla av att tappa kontrollen. Man vet inte hur man ska göra, så tillgriper man våld. Oftast mot någon som är svagare än en själv. Det är om det. Hur jobbar då skolorna med den här problematiken? Jag kan säga att under hela 2000-talet så har vi jobbat med värdegrundsarbete. Det var faktiskt Bert Inge Karlsson en gång som var väldigt drivande för att implementera detta i skolan. Det drivs av elevhälsoteamen. Och nu den här sista med klippan fri från våld. Det omfattar även skolan och utbildning sker redan av både pedagoger men elevhälsoteamen för att kunna jobba mer aktivt med detta. Det är faktiskt ett fokusområde. Tack. Tack. Kan vi därmed anse frågan besvarad? Svar ja. Då går vi över på ärende 16. Fråga från Johan Bengtsson, Miljöpartiet, till socialnämndens ordförande om hur socialnämndens ordförande ställer sig till grundligare vårdnadsutredningar och rutiner kring detta. Varsågod Johan Bengtsson, Miljöpartiet. Ja, tackar. Jag vill såklart tacka för det givna svaret också. Så går vi på nästa här. Fråga till socialnämndens ordförande. 23 april förde ROKS, Riksorganisationen för kvinnojourer och tjejjourer i Sverige, fram en kravlista kring frågor kopplade till våld och vårdnad. Kravlistan kommunicerades bland annat under hashtaggen den andra pandemin. Ett av kraven var att socialtjänsten måste göra grundligare vårdnadsutredningar samt höra barnet. Hur ställer sig socialnämndens ordförande till detta och vad finns det för rutiner idag? Tack. Varsågod socialnämndens ordförande Anna Andresen, Moderaterna. Tack Johan och tack presidie, åhörare och ledamöter. Ja, jag håller ju med om ROKS kravlista. Och översätter man den till Klippans kommun så måste jag ju stolt konstatera att vi har kommit långt i vårt arbete. Vi då, politikerna, har alla fått möjlighet att gå utbildning när barnkonventionen blev svensk lag. Och vi har ju då, som ni sa tidigare, att vi ingick ju ett projekt kring våld i nära relationer. Så man är väl rätt så förberedd nu när vi då kom in i den här pandemin och man hade att man ser då att våld i nära relationer ökar. I socialutskottet har politikerna höga krav på utredningarna och vi förväntar oss att man alltid gör en individuell utredning och att man har individen i fokus. Jag som ordförande kräver att varje ledamot är väl påläst inför mötena och speciellt i individärendena. Och på våra utskott är kommunjuristen alltid närvarande. Och det ger ju både ett stöd till tjänstemännen och såväl till oss i politiken. Tackar. Tack. Kan vi därmed anse frågan besvarad? Svar ja. Och jag vill såklart tacka för det svaret också. Då går vi in på ärende 17, fyllnadsval av ersättare i barn- och utbildningsnämnden. Och där har vi ett förslag till beslut. Förslag till beslut är att till ny ersättare i barn- och utbildningsnämnden utse Freddy Andersson. Jag lämnar ordet fritt. Kan vi därmed besluta enligt med förslaget? Ja. Svar ja. Och då går vi in på ärende 18, avsägelse från Caroline Lexenius, Miljöpartiet, från uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige. Och där har vi ett förslag till beslut. Ja, förslag till beslut är att befria Caroline Lexenius från uppdraget som ledamot i fullmäktige samt att begära ny rösträkning hos Länsstyrelsen i Skåne. Kan vi därmed besluta enligt förslaget?
Så ja. Och då går vi in på ärende 19, avsägelse från Hans Emanuelsson, Socialdemokraterna, av uppdrag som kommunrevisor. Och där har vi ett förslag till beslut. Att befria Hans Emanuelsson från uppdraget som kommunrevisor och att till ny kommunrevisor utse någon med ett namn som vi inte har fått. Bordläggs. Kan vi därmed besluta i enlighet med förslaget? Så ja. Då går vi in på ärende 20, informationsärenden. Och där har vi ett förslag till beslut. Att notera informationen. Jag lämnar ordet fritt. Ingen som önskar ordet. Kan vi därmed besluta i enlighet med förslaget? Så ja. Då har vi gått igenom alla ärendena på dagordningen. Jag vill passa på att önska alla en fantastisk sommar. Och förklara därmed detta kommunfullmäktige sammanträde för avslutat. Och så slänger ni skräpet i vanlig ordning.